Nästa presentation får vi höra av Monica Marklinger som är konstnär. Och du kommer prata under rubriken Det politiska är personligt. Och om hur Siri Derkert i likhet med många av samtida konstnärer omformulerar samhällsdebatten. Välkommen. Jag gick ut Mejan 2002, det vill säga knappt 90 år efter att Siri Derkert avslutade sina studier vid Konstakademin. Jag kan inte minnas att man refererade till henne alls under utbildningstiden. Om jag ska vara ärlig så tror jag i och för sig inte att man pratade om svensk modernism så mycket överhuvudtaget på Konstakademin, eller på Konsthögskolan som det faktiskt heter. Och på de förberedande skolorna så hänvisade man oftast till en mer analytisk tradition med Lennart Rode som ledstjärna. Därmed inte sagt att det inte fanns en feministisk motståndskultur på Konsthögskolan. Jag har min utgångspunkt i måleriet, och bland oss målare så talades det mycket om att göra upp med det patriarkala arv som i synnerhet det tvådimensionella måleriet på duk ansågs representera. Flera av studenterna var inspirerade av Jessica Stockholder som visades på Magasin 3 i slutet av 90-talet. Och Jessica Stockholder, hon drog sig inte för att referera till en manlig storhet som matism, men jag tror ändå att en av orsakerna till att den tredimensionella rumsliga gestaltningen upplevdes som så attraktiv var möjligheten att precis som i assemblaget inkorporera objekt från vardagen. Den amerikanska feministen Carol Hainish-devis från 1969, The personal is political, gällde definitivt. Och jag tror att det fanns en stor medvetenhet om att man som kvinna måste kämpa mot ett förtryck utav strukturell natur. Så man kan ju säga att även om det inte talades om Siri Derkert så hade hon ändå lämnat ett tungt arv efter sig. Och som Mejan-student passerade man dessutom hennes arbeten så gott som varje dag på väg från Centralen ut mot Skeppsholmen. Kvinnopelaren och inte minst Sverigeväggen, där hon plockat in omkvädet från Staffansvisan. Ingen dager synes än, men stjärnorna på himmelen, de blänka. Jag minns att jag tyckte att hennes sätt att recycla den texten var ett så knasigt tilltag, men också så enastående radikalt. Staffansvisan med rötter i 1300-talet framstod i Siri Derkerts tappning som lika cynisk och kaxig och desperat som Barbara Krugers och Jenny Holzers inskriptioner i stadsrummet skulle komma att bli 20 år senare. Visst, tillståndet i världen är förskräckligt och värre kommer det att bli. Men stjärnorna som vi inte kan nå, de ser i alla fall bra ut och blänker som mynten från bankpalatsen vid Brunkebergs torg. Nu när jag har pluggat på inför mitt anförande så förstår jag att det är jag själv som läser in det här hånet. Siri Derkert tyckte själv att stjärnorna stod för hoppet som aldrig dör, symbolen för vår ohjälpliga tro och trots. Siri Derkert är aldrig hånfull eller ironisk. Hon är visserligen djupt bekymrad över sin omvärld, men ändå helhjärtat visionär. Och här skiljer hon sig från samtidens konstnärer. För även om dekonstruktiva metoder har passerat sitt bäst före-datum och många konstnärer arbetar med alternativa strategier, så vågar jag nog påstå att den där förbehållslösa trosvissheten saknas. Men det innebär inte att Siri Derkert inte var före sin tid. Jag kan föreställa mig att bara det faktum att hon plockade in textpartier i sina verk säkert betraktades som dubiöst. När jag själv gick på förberedande målarskola så sent som på 90-talet var det fortfarande inte accepterat att använda sig av text i ett formellt bildskapande. Men Siri Derkert struntade i den sortens konventioner. Och det är i den bemärkelsen som hon känns verkligt samtida. Hon tog med sig samhällsdebatten in i sina verk och omgestaltade den på sitt eget sätt. Man kan säga att hon föregrep ett förhållningssätt som är självklart för dagens konstnärer, men knappast för hennes generation. Visst hade konstnärer som Twombly och Rauschenberg banat vägen och den monumentala popkonsten växte fram i USA, men i Sverige så var hennes metoder oprövade. Och särskilt intressant med Siri Derkert var ju att hon var 40 år äldre än popgenerationen. Hon var född på 1880-talet, precis som Picasso och Duchamp, och hade kubismens erfarenheter med sig i bagaget. Till skillnad från Rauschenberg använder hon ju mest sina collage som skisser för de stora monumentala verken. Och jag vet inte i vilken utsträckning som Siri Derkert var influerad av popkonsten eller de informella strömningar som hade präglat det europeiska konstlivet under 50-talet. När hon kom hem efter att ha ställt ut på Venedigbiennalen 1962 så sa hon i en intervju: "Jag har varit helt isolerad hemma. Därför förvånad över att se hur flera av utställarna arbetat i samma riktning som jag själv." Men till skillnad från den tidens spontanister som Miró eller Twombly lät hon sitt klotter krocka med den trögflytande betongen, och när hon tecknade använde hon sig gärna av bandjärnsreliefen. Och även här, i sin vilja att blanda högt och lågt och iscensätta materialkrockar, känns Siri Derkert oerhört samtida. Men tillbaka till politiken. 1910 skrev Elin Wägner i Pennskaftet: "Kraften att hålla ut i arbetet, den kommer när man börjar känna sig solidarisk med sitt kön, så att dess smärta blir ens egen smärta, dess förnedring ens egen förnedring." Och visst skulle man kunna säga att det här citatet utgör ett slags embryo till Carol Hainish uppmaning att föra en organiserad och gemensam kamp mot de problem som på 60-talet inte ansågs vara en fråga för samhället utan något som det var upp till den enskilda kvinnan att lösa. Rätten till barnomsorg, föräldrapenning, men också rätten till abort. I backspegeln är det svårt att förstå att det ansågs som kontroversiellt när Sverige som första land i världen 1965 kriminaliserade våldtäkt inom äktenskapet. 1965, alltså det är samma år som Siri Derkert slutför arbetet med sin utsmyckning på Östermalmstorg. Men det som är så intressant med Siri är att hon som i början av 30-talet klev in på Stockholms galleriscen med bilder från barnen i Lillstugan nu hade gått i motsatt riktning. Från att ha fört till torg sin egen mammaerfarenhet grep hon in i samhällsdebatten och lät den förgiftade miljöns smärta och den sargade Vietnambefolkningens smärta bli till sin egen smärta, för att tala med Elin Wägner. Och här har Siri Derkert mycket gemensamt med vår tids konstnärer. Inte för att hon inte har gjort avtryck som barnamålare, tvärtom. Lena Kronqvists bilder av sin egen barndom står förstås i skuld till Siri Derkert, och i förlängningen kan man väl även säga att en ung konstnär som Gunnel Wåhlstrand, som sakligt transkriberar sin pappas uppväxtmiljö via farfars fotografier, arbetar i samma tradition. Men det hindrar inte att samtidens konstnärliga förhållningssätt rört sig i en deduktiv riktning. Alltså inte från det specifika till det allmänna, utan ifrån det allmänna till det specifika. Det politiska har blivit personligt. Enligt en välkänd men inte desto mindre tvivelaktig källa, Artfacts, där man utifrån ett antal olika parametrar rangordnar världens mest kända konstnärer, döda som nu levande, ligger Andy Warhol etta, före Picasso som kommer på plats nummer 2. Och kanske man kan söka förklaringen till Warhols suveräna position i att han aldrig ger sig till känna. Han är, för att travestera Dick Bengtsson, varken det ena eller det andra, varken politisk eller personlig. När Warhol porträtterar Mao, massornas ledare, så gör han det med massproduktionens metoder. Hans Mao-porträtt bildar en taftologi där det allmänna blir det allmänna. När Siri Derkert i slutet av 60-talet porträtterar Ho Chi Minh sluter hon också ett slags cirkel, fast med sitt eget 10-tal. Som så ofta använder hon sig av bandjärnsreliefen och skapar ett dubbelporträtt à la Picasso där Ho Chi Minhs ansikte syns från sidan och omfass. Folkets hjälte, eller farbron, le oncle, som Ho Chi Minh kallades, blev här subjektivt kartlagd. Möjligen i en stil som han själv skulle ha känt igen. I likhet med Siri Derkert tillbringade Ho Chi Minh själv några år av sin ungdom i Paris under slutet av 10-talet och början av 20-talet, då Vietnam var en fransk koloni. Porträttet lämnades som en postym gåva till den dåvarande nordvietnamesiska premiärministern Pham Van Dong år 1974, då både Ho Chi Minh och Siri Derkert går till tiden. Siris goda vän Sara Lidman, som besökte Vietnam flera gånger under det pågående kriget, agerade kurir. Man kan naturligtvis inte annat än att spekulera i hur porträttet uppfattades från ett nordvietnamesiskt perspektiv. höll det måttet, bildade den enhet utav revolutionärt politiskt innehåll och fulländad form som Mao höll för konstens uppgift. Men mest undrar jag över Siri. På något vis inbillar jag mig att hon trodde på konstens frihet, på konstens autonoma position. Och samtidigt så kan jag inte komma ifrån att det känns som om hon var ute efter att reformera samhället med sin bildvärld. Som om hon genom sina ristningar i de välbärgades station ville markera att hon minsann inte var där för att behaga överheten, utan för att befria människorna i underjorden. Ja, skapa en kreativ, antipatriarkal och antikapitalistisk plattform för alla de 15 miljoner resenärer som utgör stationens årliga kapacitet. Kanske hon, för att citera Maos lilla röda, faktiskt såg sin utsmyckning som ett mäktigt vapen för att ena och fostra folket. Ja, det låter bombastiskt, men då måste man komma ihåg att Siri Derkert med utsmyckningskommitténs goda minne blästrat in marsiljäsen i betongen. Över hela den 145 meter långa väggen löper noterna till sången som sprakar av patriotisk stridslystnad. Jag ska inte dra alla de 7 verserna, men refrängen lyder ungefär så här, och då vill jag säga att det är ännu en light-version det här. Till vapen medborgare, ställ upp på raka led, framåt, framåt, låt fiendens orena blod flyta på vår jord. Onekligen en pikant fond mot alla fredsmärken och duvor och lekande barn och porträtt av pacifister som Virginia Woolf och Bertha von Suttner. Men kanske Siri Derkert gjorde skillnad på våld och våld. Kanske hon i likhet med Walter Benjamin menade att det fanns ett gudomligt, rent och revolutionärt våld som står i motsats till det som Benjamin kallar för det mytiska våldet. Det mytiska våldet används för att försvara makten, medan det gudomliga våldet används för att försvara rättvisan. Eller för att citera Benjamin, det mytiska våldet är ett blodigt våld för dess egen skull gentemot det nakna livet. Det gudomliga, ett rent våld gentemot allt liv för den levandes skull. Det förra kräver offer, det senare tar emot dem. Jag vet inte i vilket tillstånd Siri befann sig sin allra sista jul. Hon som var van vid att följa med i den aktuella dagsdebatten tvingades i sviterna efter en hjärnskakning få tidningar och böcker höglästa under sina allra sista levnadsår. Någon tv hade hon inte heller. Men om hon slog på sin radio så kanske hon hörde följande. Man bör kalla saker och ting vid dess rätta namn. Och det som pågår idag i Vietnam, det är en form av tortyr. Det man nu gör, det är att plåga människor. Plåga en nation för att förödmjuka den. Tvinga den till underkastelse under maktspråk. Och därför är bombningarna ett illdåd. Och av det har vi många exempel i den moderna historien. Och de är i allmänhet förbundna med ett namn. Guernica, Oradour, Babidjar, Katyn, Lidice, Sharpeville, Treblinka. Där har våldet triumferat, men eftervärldens dom har fallit hård över dem som burit ansvaret. Nu fogas ett nytt namn till raden, Hanoi, julen 1972. Ja, nog får jag medge att det känns märkligt att själv framföra Olof Palmes berömda tal som väckte hätska reaktioner i ovala rummet, men vände opinionen även inom den borgerliga falangen på hemmaplan. Men det är inte första gången jag gör det. På Liljevalchs vårsalong 2007 tog jag just dessa ord i min mun i en av de talarstolar som konstnären Katja Aglert byggt upp till sin installation Stand-up. Verket utgjorde ett slags karaoke av några av historiens mest berömda tal, och den hågade kunde vid sidan om Palmes jultal framföra I have a dream av Martin Luther King och Ich bin ein Berliner av John F. Kennedy. Om karaoke-leken gör åhöraren till en aktiv deltagare eller en marionett vill jag låta vara osagt. Detta är den relationella konstens utmaning och dilemma, men klart står att i Aglerts tappning omgestaltas det massmedialt riktade budskapet till en personlig erfarenhet. Katja Aglert är inte den första att återanvända ett tal av Olof Palme. Under det nya millenniets första år släppte Latin Kings låten Fördomar som inleds med ett annat välkänt tal av Palme. Samplingen i såväl hiphoppen som bildkonsten är ett sätt att damma av och revitalisera det som redan finns i det allmänna medvetandet. Men samplingen kan också fungera som ett sätt för det enskilda subjektet att inte bara rycka loss utan även möta upp och assimilera samhällets uttryck. Och här slås en bro från den formella samplingen till den relationella interaktionen. Från Rauschenbergs kombin med Kennedys tv-tal till vår tids karaoke-lek med densamma. You have to accept the multiplicity of experiences, står det ovanför den chipsätande kvinnan i bildspelet här i bakgrunden. Ja, i en postmodern fragmentariserad världsordning verkar det nästan som om det individuella initiativet är den enda möjliga strategin för ett politiskt agerande. DIY, do it yourself, är metoden för att göra samhällsproblemen och de strukturella orättvisorna tydliga. Såväl för Paul Holländer när han i sin Bye Bye Beauty iklär sig sexturistens roll, som för Elin Wikström när hon under ett års tid bojkottar textilindustrins produkter för att i verket Cool or Lame sy sina egna kläder. Vem skulle då Siri Derkert ha varit i allt detta? Ja, det är inte omöjligt att hon hade stretat på som monumentalkonstnär och likt Thomas Hirschhorn sökt nya visuella ingångar till tänkare som Bataille och Deleuze. Eller så kanske hon hade i trots, likt den norske konstnären Anders Ejerbacke, byggt sina egna spaningsplan för att utmana och ifrågasätta den militära maktapparaten. Men det kan inte heller uteslutas att hon hade fortsatt att verka i världens längsta konstutställning. På Latin Kings andra album I skuggan av betongen rappar Dogge Doggelito om tunnelbanans konstnärer som i likhet med Siri Derkert får det råa, gråa, tråkiga att skratta. För vi får inte glömma bort att Östermalmstorg ligger på samma linje som Alby, Hallunda och Fittja. Den röda linjen, blodets och kärlekens linje.